bara att jag kom in. Om jag står stilla utan att trilla och sjunger en drill, räcker det till? Eller är det en förbättring om jag startar en klättring upp för en trapp, smidig och rapp? Eller ska jag försöka att börja röka ett blås eller två? Räcker det då? Nej, det räcker inte alls. Det är ju tydligt tänkt. Jag ser ju redan hur ni gäspar där på första bänk. Räcker det att öka tempot så det blir mera fart och fläkt och energi? Ni ska se att jag får kläm på det. Jag känner redan hur jag svettas inuti. Med en viss talang för scenen så finns det förutsättningar som ingen sett. Show business har jag i genen, det har jag haft i kroppen ända sedan dag ett. Så nu när jag väl står här på scenen blir allt en enda röra. Att jag tänker hela tiden, vad i helvete ska jag göra? Show business kan vara så mycket som till exempel en politisk valbatalj. Show business kan vara rycket som gör att löparstjärnan vinner guldmedalj. Show business kan vara att sjunga en riktigt äkta gammal slagermelodi. Show business kan vara en gunga med fyra glada björnar från Alaska i. Att kunna stå på ett ben eller stå på två, eller stå på tre ben när man står på två. Att sälja en biljardboll, att trolla bort en hiss, att spotta fyra meter är också show business. Show business kan också vara att laga sushi i ett tv-soffprogram. Show business kan vara att bara försöka spela lite Mozart på en kam. Show business kan vara en transa som har klätt ut sig så publiken ropar usch. Show business kan vara att dansa en liten stepp som man har lärt sig på en kurs. Show business kan vara huliganer som någon